hela hennes flöde är snart den enda annonssmörja. Eller, jag går inte in på Instagram för att se reklam. Det får jag ju så mycket på alla andra ställen. Är du en sån som tycker att influencers annonssamarbeten är bajs och att det förstör din Instagram-upplevelse? Då ska jag berätta för dig varför du ska sluta hata annonssamarbeten och istället se vad du får helt gratis av den du följer. Här har du en sån papperstidning, Glossy Magazine, detta är L. Och den köper du ju för pengar. Och sen så går du hem och läser den och bläddrar i den och inspireras. Och sen sparar du den med all sannolikhet någonstans där hemma. Och på varannan sida så har du såna här annonser, typ parfym och såna grejer. Och det tycker du är helt okej. Det köper du. För du tänker ju att ja, men de måste ju kunna producera innehåll till tidningen. Och de måste ju kunna trycka tidningen och ha de möjligheterna. Så det är väl klart att de måste ha lite annonser ibland. Det är helt okej. Inget konstigt alls för dig. Dessutom är det ofta ganska relevanta annonser för dig som läsare. För om du gillar mode och sånt, klänningar och olika grejer, så gillar du oftast också parfym och smink och sånt som det ofta är reklam för. Det vill säga att tidningen har valt annonser som är relevanta för dig som läsare. Bra va? De flesta av er som kollar nu har väl kanske någon gång varit på någon slags föreläsning med en inspirerande person som berättar sin historia eller delar med sig av kunskap inom ett visst område för att inspirera dig. Visst? Visst är det så? Kanske betalade du en biljett för att få komma och lyssna. Och med all sannolikhet så har arrangören betalt den inspirerande föreläsaren för att den ska komma och berätta och inspirera dig som sitter i publiken. Så vad är då en influencer? Jo, en influencer är en person som har valt att dela med sig av sitt liv, sina erfarenheter och sina kunskaper inom ett eller flera områden i sociala medier. Det kan vara blogg eller Instagram eller YouTube till exempel. En influencer fotar, filmar, redigerar, publicerar och marknadsför sig och sitt inspiratörsjobb. Det vill säga att en influencer ger dig exakt samma sak som du får när du läser ett glossy magasin eller går på en inspirerande föreläsning. De ger dig inspiration! Och här kommer skillnaden. Du förväntar dig som publik att detta ska ske helt gratis. Ungefär som att el skulle ramla ner helt kostnadsfritt i din brevlåda. Eller att det helt plötsligt en dag skulle stå en inspiratörscoach, livscoach, utanför din dörr och knacka på och säga: hej, här kommer jag med en gratis föreläsning endast för dig, varsågod och sitt. Det kommer ju aldrig hända. Och varför är det så annorlunda med influencers? De flesta influencers brinner för det de gör. De älskar att fotografera och är oftast ganska duktiga. De är oftast härliga och glada och spontana framför kameran. Och i många fall så är de också duktiga på att formulera sig i skrift. Att vara influencer är ett yrke. Ja! Och för att det ska kunna betraktas som ett riktigt jobb så måste det ju vara betalt. Men var kommer pengarna ifrån? Jo, de kommer från annonssamarbeten, bland annat. Företag väljer att jobba med influencers för att nå ut med sitt budskap. Och influencers väljer att jobba med företag för att kunna dra in stålar så att de kan fortsätta att skapa bra innehåll för sina kanaler och för sin publik. För dig. Och det är här som ni kommer in i bilden, ni som följer, för ni hatar annonssamarbeten. Ni tänker att men hon gör bara detta för pengarna, eller det är ju inte reklam man vill ha när man går in på Instagram liksom. Men då missar ni några saker. En seriös influencer väljer sina samarbeten. De väljer att jobba med varumärken som de gillar, som har ett koncept som de kan anamma och som har värderingar som man tycker att man står för. En influencer marknadsför produkter och tjänster som den tror på och som den tror passar den målgruppen som man har. Det vill säga er.
Och att man samtidigt får betalt är ungefär lika konstigt som att L får betalt för en annons som de tycker passar deras målgrupp. Det vill säga inget konstigt alls. Ni tänker kanske inte heller på att det faktiskt i många fall är influencern själv som har kontaktat ett företag i vars varumärke de gillar och frågat om de vill göra ett samarbete. Hej! Jag gillar era produkter, jag har använt dem i flera år. Skulle ni vara intresserade av att exponera på mina kanaler? Supergenuint, eller hur? En seriös influencer väljer hela tiden sitt innehåll, vare sig det är annonssamarbeten eller ej. Den väljer innehåll som den tror på och som den tror ska falla i god jord hos er som följer. Men det är klart, skulle man vara ekonomiskt oberoende så är det klart att man inte hade gjort annonssamarbeten. Lika lite som en personalansvarig på ett fastighetsbolag skulle gå till jobbet om den inte behövde några pengar. Men pengar behöver vi ju för att leva. Och vissa får dem som lön ifrån fastighetsbolaget som de är personalansvariga på. Och andra får det som intäkter i det företag de driver som influencer. Så varför ska det vara så himla svårt att acceptera de här annonssamarbetena? Ni har ju accepterat dem i poddvärlden. Det är ju ingen som klagar på att det alltid är lite reklam innan poddavsnittet som man längtar efter att lyssna på. Det är ingen som klagar på det för att man förstår ju att de måste ju ha intäkter så att de kan täcka upp den tiden de lägger på att producera detta jättebra avsnittet som du vill lyssna på. Det är inte någonting konstigt alls. Så varför kan man inte acceptera det när det kommer till Instagram och blogg? Det är konstigt. Så nu är det dags att sluta hata på annonssamarbeten och istället tvärtom uppmuntra dem. Ge istället mer uppmärksamhet till en influencer som har gjort ett sponsrat inlägg som det förmodligen finns jättemycket jobb bakom för att det ska falla i god jord hos just dig. För om du ger likes och uppmuntrande kommentarer så kommer influencern få ett gott resultat på sin kampanj, vilket kommer leda till att influencern får göra fler samarbeten i framtiden och därmed kan fortsätta att producera bra innehåll i sina sociala kanaler och för dig, som dessutom får det helt gratis. Det är dags att börja höja de här kvinnorna som satsar på influencer som yrke. Det pratar så jävla mycket om att kvinnor tar för lite betalt och jobbar för mycket gratis. Men när det kommer till att ta betalt för innehåll på de egna sociala plattformarna, ja då ska det skammas. Att Bianca Ingrosso till exempel har tagit för mycket betalt för att posta någonting i sina sociala medier. Här har vi kvinnor som äntligen tar för sig och värderar sitt arbete högt och lyckas göra business av någonting som de gillar. Så acceptera det och älska det. Och framförallt uppmuntra det istället för att hata på det. För det gynnar faktiskt dig i slutändan. Bra va? Tack och hej, leva på sig. Så jävla fint det här fatet. Ska behöva spons på ett nytt. Här är den i tidningen då. Jo, den här parfymen ska man kanske köpa. Den luktar säkert gott.